till våran lilla avlösa värld som inte är, eller som är på fusk, typ. Fabulösa värld. Jag tror det är om dem. Eller Lovely World. Det är ju fan som Harry Potter i trapporna. Jäkla Harry Potter trappa. Harry Potter trappa. Ja, nu har jag kommit upp. Vi måste sova. Men jag går ner i gruvan. Nej, men vi ska sova. Men jag vet. Det är jättenatt. Det är jättenatt. Jag går ner. Alltså, jag går ner. Nej, just det. Våra sängar är där uppe. What the fuck? Jag flyger upp. Jag går. Varför flög jag inte ner? Va? Galen. Va? Nej, men jag kom på att så här, jag kunde flyga och jag flög inte ner. Jag bara, men... jag gick bara ner. Jag bara lite så här fint. Min säng. Min säng! Så. Nej. Fan, jag fastnar! Så. Värta kudden. Nej, jag sitter fast. Står det med båda sidan? Tjärna. Hej, pappa. Men. Ja. Men ge mig god nattsömn. Det var en gång en nörd. Jag fastnar. Ja, jag fastnar alltid i sin. Vänta, nu flyger jag ner. Här var fina TV. Här var fina bord. Bord. Som jag fixade så fint. Bord. Och kolla. Den lek. Det var Creeper i trappan. Han sprängdes. What? Va? Nej. Jo. Va? Nej. Trappan. Han ska fan dö. Han är redan sprängd. Så. Titta, nu ska jag visa vårt lilla fina område här. Här är vårt kistrum. Här har vi lite vapen. Hur kom du ner dit? Som jag fixade. För vi berättade hur vi skulle. Så. Här har vi lite sådana där grejer. Massa diamanter. Massa drinker här. Lite sådana här morötter. Hur kom? För vi har ju hittat massa guld och sånt. Ja. Ja, men jag går ner i vårt lilla hål. Lovely world. Jag går ner i vårt lilla hål. Och visa lite. Här är våran grotta. Ja, inte ändå. Nej, vad här var det. Dumma creepy jävlar. Nej, det var en under också. Vad fan. En enderman. En enderman. Kolla en inte enderman. Kolla inte på honom. Don't look at him. Elliot. Jag såg honom. Vad är det här för grejer? Det är massa diamond. Ja, det var min kista. Vad fan. Ge mig. Ska du ha dina diamond? En till enderman! Kolla inte på han i nivået! Fan, sluta gapa din jävel! Vart tog han vägen? Han är inte... Vart är han? Inte vet jag! Han vinner, jag sköt han. Jag vet, jag slår honom. Han slår, jag har ett skitfäng. Vart är han? Vart är han? Han är där uppe. Va? En slime! Nej, det är en slime här inne! Jag hittade han! Han är! What the fuck! Du var slime! Fy slime! Jag kommer dö! Det är skelett där nere! Tusen bosser! Ja. Jag dödade endermannen. Och jag dödade skelett då. Men det är massa slime här nere! Och ja, det är jag skelett! Jag skjuter slimerna. Jävla! Men flyg! Jävla. Du kan flyga nu! Ja, just det. Jag glömde att jag kan vara osynlig. Fan! Exakt! Kan du också. Ja, men jag, ska börja. Va? Vad är det här för gång? Inte vet jag. Ja, det var ju våran... Nej, creeper sprängdes, fuck. Här nere hittar jag allt vårt diamant. Jag hittade. Ludvig hjälpte dig lite. Jag var tvungen. Det var riktigt mycket, kolla. Men Ludvig hjälpte mig. Men vi måste... Här, a diamond room! Ja, men du, ska jag ha dina diamanter, eller? Jag lägger ut dem här. Och så hade du en massa potions och golden apple. Ja, jag träffade igen. Eller var det, hade du 64 golden apple? Ja, då hade jag. Ja, då är det din. Nederkvarts hade du. Magma. Nether mushroom hade du. String. Facklen av Amila. Cobblestone, det är ditt. Stegarna var mina. Ja, men jag får inte plats med någon mer. Ja, men jag tar... kista. Min, du fick ju inte upp den. Jag har fan massor med sånt där. Nu. Jävla äcklig grej! Fan,
jag mördade sönder alla jävlar. En natt. Jag tror det. Nej, vi sov ju precis. Men vad ska vi göra? Jag har dåligt med idéer. Ja, det ska vi resa till nedervärlden och titta om det finns några mer Blaze som har kommit? Men då, jag går till undervärlden och skaffar lite Blaze. Jävlar! Vad fan? Oh, jävlar, jag är hungrig. Får jag lite golden apple? Eller det finns ju i kistan. Jag går och tar det. Golden apple? Nej, jag tar lite morot. Jag tar 32 morötter. Ta hälften. Här. Ät. Nej, men jag har det. Jag har morötter. Det där är bättre. Ja, fast det är lugnt. Ät, pojk. Nej, du får det. Ja, det är lugnt nu. Du tog dem. Fan. Ja, tack. Ja, men jag drar till nedervärlden. Ja. Då kommer vi snart. Nedervärlden. Oj! Nej, min kista var inte här. Var tar jag min kista då? Ja, det är kanske bäst att man aktar sig lite här. Jävlar. Flyg och var osynlig. Ons. Ons. Var osynlig. Ah, FL Gaming Extra, jag gillar ordet. Ja. En guess. Vi ska komma på det bra. Kom igen nu, låt det finnas Blaze. Just det, vi behöver ju Blaze. Jag vet. Men du förstörde väl den där grejen? Yes. Varför? Jag vet inte, men jag reser någonstans. Gett en till. Vänta, jag kan inte hitta tillbaka det. Fuck. Eller jo, jag ska göra. Men det är ingen idé att åka till nedervärlden. Neder. Vi får bara försöka gräva oss ner mer i majnen så kanske vi hittar något tempel. Ja. Fast just det, vi behöver ju ändra ögonen då. Varför behöver vi läsa? Jag vet. Antingen så får vi vara lite otacksamma mot er och fuska fram grejen om det är lugnt för er. För vi behöver verkligen sådana där grejer, typ massa grejer. Annars kommer inte vi klara oss. Vi fuskar inte. Ludvig. Vi fuskar inte fram. vi får försöka klura ut något till nästa. Ah. Om vi har hunnit spela något på. Om du undrar vad det var min konstiga ringsignal. Ludvig måste sa det. Eller nej, vad säger jag? Ludvig konstiga ringsignal. Not my. Inte min. Så där konstiga ringsignal har inte jag. Kanske lät som det var jag, men det var inte. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Nu när jag ensade precis för den här videon. Som inte var här. Utan det var en hel dags video. Fast det här egentligen är samma dag. Men shit the same. Och så hur går min älskvärda värld? Älskvärd av värld. Oj, nu så har vi fått lite mat här. Och jag är galen. Vad var det? Nej, det var bara min pappa. Okej, vad vill han? Han ville bara fråga vad jag gjorde och sånt. Han frågade om det gick bra med filminspelningen. Ja. Snygg ringsignal. Eller hur var det lätt? Ja, men det pjöt till, eller vad var det? Snygg dag. Under båda förbjuden. I mitten är bara TV. När man står här lag i mat. Jag måste erkänna. Han gjorde en grym förbjus. När vi körde på Creative på Mind City. Nej, sluta Ludvig. Nej, jag bara fjäskar lite. Men sluta allvarligt. Du behöver inte fjäska på mig. Jag fjäskar inte. Jag sa bara som det var. Men vad? Ditt jävla skit ligger här nu! Jag vet! Men jag har...
Jag måste stoppa massa saker i en jävla skitkista. Men helvetes, det ligger mer grejer här. Jag vet. Kan vi inte bara dela kista? Vi gör det. Jag lägger in lite grejer här. Ja, bra. Det var grejer. Jag har full. Lägg in lite grejer du och. Som vi inte behöver. Fan. Grejer som mojser. Kom här och störa oss. Eller? Vi håller faktiskt på att filma här. Eller? Och jag är ganska hög level. Men Filip, vad är vilken level är? Jag vet inte. Men vi, jag, som ni ser så håller jag på att bygga ut lite hår. Ja, men jävla. Alltså jag behöver äta. Nej men du, Filip. Jag tar och hugger mig rakt ner, ja. Do that. Jävla zombie, zombie, zombie. Men du är osynlig, jag ser inte dig. Just, fuck. Hej, hej. Oj, oh, jävla, jag tar bort det. Fan vad jag flög. Tar du bort det? Nej, jag vet. Eller? Jag vet inte. Det var. Först var du här. Sen bara, var du sen, där? Jag vet inte vart det, så jag bara, sen. Var jag här? Aha. Bara, nu fattar jag vad som hände. Nej, du och jag inte. Jag ska inte. Ja, men finns det någon kola? Ja, just det, det finns ju förrän det. Vi satt Amira på mig och Filip. Va? Vi satt Amira. Jag är på mig och Filip. Varför då? Jag vet inte. Vad har ni gjort mot honom? Jag vet inte. Varför ska han vara på mig? Eller hur? Men Amir kan vara lite så. Jag vet. Känslig. Ingen ska bli. Ingen ska bli. Fast det kanske inte ska säga. Jag ska fan kolla på min video. Så inte så om jag kan vara. Men stubin. Ben säger stubin. Men du, jag tar lite kol från förnissarna. Titta. Nej! Det är lite skadad Envil. Stackars Envil. Jag trodde det var ett skelett. Jag ska göra det. Va? Det där som en grej. Jävla vad mycket kol! Fan, vad har du fått av kol ifrån? Jävlar! Låt mig! Låt mig! Va? Vad händer? Vad händer? Zombie Pigman här. Va? Vi har Zombie Pigman i huset! Det är det. What the fuck? Jävlar! Det är det jag säger. Oh, jävlar! Håll dörren ska hållas. Stängd. Fan, tänk om en gas kommer över vad fan som helst. Jävla grej. Få tillbaks han. Ja, han dog. Jag fick lite golden ägget. Golden ägget. Det är det bästa jag säger. Vara OBS. Den håll stängd. Jag lever för sånt här. Vad betyder OBS nu för? Observera. Du och dina ord. Det är ett riktigt ord, Ludvig. Va? Det är ett riktigt ord. Riktigt ord. Men du och dina riktiga ord. Ja, jag vet. Jag springer som fan. Jag boost. Jag minns när du fick se den här. Jag bara hörde en zombiepigmen. Men vad fan? Det är skitmycket kol. Jävlar. Ofta vill jag ha en bild till. Jag bara lade ner. Jag bara. Jag hörde. Det lät som en gris i The Hunter. Jag vet. Fast jag har inte spelat så mycket The Hunter, men okej, okay. Vi säger väl så. Ja, och så bara, gick och kollade och så bara, what? Livet bara, what? Ja. Ligger upp i taket och allting. Och sen kommer du bara, oj, vad trevligt. Bara, bam, död. Jag vet, jag dödade han på första skottet, jag bara, jag dödade han. Du har inget skott. Nej, men jag slog han. Alltså, det är jävla creepy jäveln. Förstör, det var en fin trappa. Ja, men det var ju lite modern. Det var ju modern. Lite? Jag hade gjort den. Ja, alltså, den var ju jättemodern. Den var ju fin. Det var jättefin. Jag vet. Dumma creeperungar. Creeper. Men, jag kan inte. Jaha, jag kan inte driva bort den. Så, det där får du bygga. Jag får du bygga. Vänta lite här nu. Va? What? What? Säg inte att vi. Nej, du skojar. Skojar du med? Men skit också. Va? Det där är ju fel. Vadå? Nej, det kan ju inte vara. Jag får inte någon annan. Vad är fel? Alltså, det kan ju inte. What? Fuck. What? Oh, nej! Det är därför inte vi kan hugga här. För vi är här.
Precis. Jaha, vart är du? Nej, men jag är här i min egen lilla grotta som jag gjorde. Alltså, jag gjorde en grotta i vår grotta. Nej. Nej, men det är mot slimes alltså, där de var. Ja. Och då, om du fortsätter rakt däremot, så är jag förbi skelettet och allting. Du, jag kan komma lite så här scary bakom. Let's scary, get it out! Danny, dear! Han är då. Let's get in! Oh my god! Han blir livrädd av det här spelet. Titta, här. Titta. Alltså, det här är inget kul titta, spel. Titta, här, om du sitter på min karta här. Ja, men kolla ner. Titta, oj. Så här då. Titta, oj, vänta. Så. Ja. Ser du? Ja. Är du synlig? Nej. Jag tror inte. Inte jag kände att det kunde vara lite trevligare att vara osynlig. Man kan vara lite finare då. Det är det jag lärde att vara osynlig. För man känner sig mer bekväm då. Det är inte mitt fel. Det är de som har hittat på Minecraft. Notch happening. What? Notch happening? My notch. Pappa. Att din pappa skulle gå ut på en joggingtur och sen skulle du på träning. Let's carry in your rest song. Bam, bam, bam. Ja, han sa det. Ja. Vad sa det? När jag var och pratade i telefon. Ja. Jätte lapis lazuli. Nej, jag kan inte hugga. Fan vad irriterande. Ja. Tänk om det här, det kommer diamond på den sidan. Åh, mer lapis. Yay. Vad glad. Oh my god. Så himla stor. Tänk om det här var en diamond, jag bara, vad fan. Nej, emerald. Och det ska man ju fan ha. Så jag åker till en by och fan, bara vill byta med diamond. Nej. Ha sopa. Sopa. Sopor. Seppel. Seppel. Dock sopa. Jävla, jag kommer bli tunn. Oj, oj, oj! Rösten! Oj, oj, oj! Va? Oj, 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 oj! Vilken grej! Nej, jag kan inte! Jag kan inte hugga allt! Va? Fan, vad irriterande! Jag kan inte hugga någonting! Jag såg en brinnande grej komma. Nej! Du måste! Det gick att hugga! Ja, men du skojar mig! Skojar du mig? Nej, det gör jag inte. Alltså... Jag trodde att jag inte kunde sätta ut. Här ska våran gång vara, okej? Okay? Vad köp med? Det är inget fel. Det är inget fel på vår... Men det är inget fel på vår gång, okej? Okay? En fin köp gång. Med. Och jag vill... Det här, jag säger som Stansite. Det här är ingen giga. Det här är ingen giga. Nej. Här köp med. Det är ingen giga. Gecko. Nej, men det är ingen giga. Tjur. Det är gecko. Men det är ingen giga. Det är en gecko. Men det. Jag gillar inte när folk säger så. Min giga. Gecko. Jag är nere på berggrund. Jag är nere på berggrund. Berggrund. Snyggt. Jag är nere på berggrund. What the fuck? Jag kommer ingenstans för jag är nere på berggrund. Fin berggrund. Men, och så kan man inte hugga på den här sidan. Fan vad irriterande. Gud vad ni stör mig. Alltså, ni som hittar på det här med berggrund. Vad är på kartan? Hör, lägg ner kartan. Okej. Okay. Men vart ska jag stänga ner kartan? Ja, släng den här, vid den här facklan. På den, vid den sidan som... Jag fick inte ens upp min karta, jag vet inte ens vart den är. Ja, jag fick den. Men vad fan? Släng ut den. Jaså, den här är ju den där väggen. Men... Det här är väggen. Nej, men titta här. Om jag slänger ut en pin nu då. Ser du mig då? Ja, så du här eller? Står du precis? Ja, jag står på dig. Nej, men jag står typ... Nu står jag närmast den här. Jag står... däråt, där. Nej, däråt. Där. Ja, nej. Inte däråt. Däråt. Kolla på dig nu. Där står jag nu. Där. Kollar jag dig rakt i ögonen? Ja, och så ett steg till. Så är det med mig. Sen nu är det med mig. Där står jag. Kolla inuti dig nu. Ja. Men rör mig inte. Titta, om jag gör så här då. Oj, vad är det du har gjort? Här.
Let's get it in your ass. Jävlar vad snabb jag vart. Jag glömde att jag flög. Jag drar upp på. Let's get it in your ass. Det är en zombie. Nej, ja, det var blått vattnet. Ha. Ingen mer grej har kommit. Det är solnedgång, vilken vacker. Det såg ut som en tavla. Jag bara, what? Kom ihåg, vi får inte flyga. Nej, han sprängde våran jävla trappa. Men, vi kan fortfarande gå. Du fixar inte vår gegga. Nej! Nu kan vi gå. Jag ramlade ner. Nu kan vi gå här. Jag vet, jag ramlade ner från vår gegga. Bra jobbat. Tack. Nej, jag kan inte sätta på. Jag hoppar. Ramlar jag ner här nu, då är jag död. Let's get it in your ass. Oj, jag var där på att ramla ner. Fan vad rädd jag vart. Vilket trevligt hus. Men här får se man. Nu stänger vi våra lampor. Släck. Jag kommer. Let's get it. Jag har snart framme. Varför står det en fackla där? Jag vet inte, jag råkar sätta ut den. Men köp mig. Jag har min nattlampa tänd. Jag med min. Man blir besatt av det. Jag vet. Det var... Se, det var min. Det var Ludvigs sida. Tack så mycket. Hur långt du vill filma? 21 minuter! Men ska vi... Vi byter på 30. Ja. Nej. Jo. Ja, 30. Så gör vi en del 2, för det här var ju fan kul. Ja. Ja, del 2 kommer imorgon. Vi kanske spelar något annat. Nästan av dagen. Vi bryter nu för fan. Nej, det gör vi inte. Inte. Men jag har ett perfekt slut. Vi står här och hoppar ner i vattnet. Woo! Nej, för då ska vi stå på vårt tak. Ja, taket ska vi fan stå på. Så vi måste få göra en trampolin ut. Ja, jag har gjort det. Jag har gjort det. Jag har typ 63 sten. Ja, jag har 64. Ja. Men jag har gjort det. Jag har huggit sönder den här. Ja. Det får vara 3 ut. Jag börjar. Okej, jag ska bara... Jag gör mitten. Vänta, och så ska det vara... Nej, vänta! Inte än! Sådär ska det inte vara. Jo, det får vara så här. Och så vänta. Nej, inte än! Inte än! Vänta. Så här. Ja, nu är det så. Och sen 3 och så här då. Jag hugger bort den. Det blir en trampolin. Mm. Hej då, mormor. Hej då, Filip. Nu ska vi åka hem. Hej då. Du ska träna snart. Säg hej då till fansen. Hej då, Fancy. Var det så bra? Hej då, Fancy. Jag ska testa om det går. Jag ska testa om det går. Ja, men vänta. Jag ska... Jag tror det går. Ja, det gick. Ja, vi kör här. Nej, vänta. Inte än. Vi måste hoppa samtidigt. Och så säger vi hej då när vi hoppar. Vi börjar springa här. Ja, och sen säger vi hej då när vi hoppar. Hejdå! Nej, vänta. Inte än. När vi hoppar på vägen. Du börjar hoppa så att jag kan filma när du kommer ner. Nej, men vi båda. Och så skyndar du dig och stänga av. Nej, men börja hoppa det. Hejdå! Okej, Ludvig, var beredd på att stänga av. När jag landar i vattnet vill jag att du stänger av direkt. Oj, den har brytits. Va? Nej, det har den inte. Nej, det har han inte. Okej, vänta. Se dem. Okej. 3, 2, 1.